Ja, Tore känns ju som auktoritet och jag hittade en jättebra rapport om det var den, eh, Tore Lund. Men jag tror inte han presenterar sig här heller. Sen har han en egen webb då. Ja, nu står väl på varje sida, så dumt där det va. Eh, så grejen är ju att, att vill vi bara göra något, nu finns det Tore i Lund i, i, i det här, och jag, men jag gissar att inte han, eller är det? Svensk hårdgenskyld, för 60. Så vad jag gör nu, nu skapar jag en ny Tore Lund, som jag knyter till den. Och är det här olika, då mergar vi bara i Wikidata. Wikidata är ju liksom aldrig en källa, utan vi ska ju peka på de som är duktiga. Va? Så vad jag gör nu, då skriver jag Tore Lund, och så hittar jag på någonting att han är eh, eh, kunnig. Mm. Det, blir, det här får ju förbättras hela tiden då. Och här kan ju ni gå in då, att ni tar hans kurnummer bara och, och lägger på. Så jag, jag, jag kör inlogga på svenska och så lägger jag på tuktorer där, så brukar jag lägga på engelska också, för engelska är ju vanliga. Men det går ju att ha hans på tre, och det lilla jag vet nu om honom, det är att han... Eh, han är en människa. Eh, man. Där kan det bli fel för man kanske inte uppfattar sig som man och så vidare. Så vidare. Och så vet vi att han är medborgare i... Visst, nu gör jag något dumt här, nu skriver jag att han är förf författare. Eh... Och så vet vi att han... Eh... medborgarskap Sverige säger vi då. Det är en gissning, det är väl bara för att... det blir lite stort vilket data det är. Så nu har vi honom här och då kan jag alltså knyta honom då till hans artikel. Nu ska vi se här: Rydberg's en släkt. Så jag har lagt upp hans föredrag och där har jag sagt hela verket tillgängligt på och så en titel. Och det jag gör här då det är att jag skriver författare. Och då är det hans Q-nummer: Kund i Rydberg. Så nu har vi honom där, trodde jag. Jo, då har vi. Och sen borde vi då kanske. Försöka få in, för den här, nu, nu, allting är objekt i den här världen. Så Rydberg här heter Q108706068. Eh, och då kan vi titta vad som länkar dit och då länkar Karl August Rydberg dit. Så det är artikeln om Viktors brorsa. Det eh, blir lätt komplext det här och här har vi sagt att han inte föddes född i Jönköping som Tore säger, utan vi säger att han är född i Gränna församling. Och Gränna församling det är också ett, ett Q-nummer, alltså ett eget objekt. Och där pekar vi på eh, han som källa, trodde jag. Nu har jag problem med min inställning här. Eh, ja, det kanske var den sidan också. Eh, så här har vi honom i, i Gränna kyrkoarkiv. Karl August, född den femte, döpt den sjunde och så vidare. Va? Det där är ju, tycker jag är ju fantastiskt snyggt. Sen har vi andra källor, har vi dödsdatum, där står ju att han dör, och det står det i artikeln att han dör. Eh, på sidan 29 i tyfoid men inte var. Det har jag inte lyckats hitta. Far vet vi på grund av artikeln, ensläkt och nätverk, men även från födelseboken, så har vi ju här att hans far heter Johan Rydberg. Eh, och då är Johan Rydberg här, han är också ett eget objekt. Va? Så det är det som är det magiska där. Och här säger någon att han är slottsvaxmästare. Och då vet jag inte var vi hittar det. Om jag ska vara ärlig. Så där är det lite gegget då. Eh, och då kan vi säga vem länkar Faden, jo gör det är artikeln Viktor och Karl August Rydberg. Alltså, tillbaka till kära Karl August då. Vad jag hittade här det var ett fotografi som hette C.A. Rydberg med rätt datum. Och det finns då i en, den här nya kärnan som heter Svenskt porträttarkiv. Trodde jag. Nu har inte jag lagt till den heller. Då ska vi se här, då får vi gå och titta på bilden, för bilden i sig är den. Och den bilden är då kopplad till Svenskt porträttarkiv. Så det är den här personen. Det är precis samma bild som används i... Här va. Så då vart jag säker. Eller <laughs> skyller vi på Igen, men han verkar ha kompetens. Jag skickade in ett meddelande på hans sida här att vi skulle vilja veta lite mer om honom. Men vet ni något mer om honom så, om dessa sidor, det kanske går att läsa ut någonting. Jag är inte litterär utan amatör, ja men han var kunnig amatör. Där har vi, och där skulle vi gärna vilja ha hans bild också va. Och det är ju på något sätt också ett sätt att, att ge kredit till folk som skriver på Litteraturbanken. Ja här ser man ju hur duktig han är va. Så då skulle vi kunna säga att, att han finns beskriven också. Så går vi ner och tittar på Karl här och så tittar vi på de sista grejerna som jag har gjort. Och då har vi Tore här och då så säger vi att han finns beskriven på den här sidan va. Och det här går ju att hålla på hur till förbannelse va. Och då så säger vi pam-pam-pam-pam. Och då har vi en webbplats då. Så då skulle vi kunna säga att det här är hans eh, officiella webbplats eller något sånt där. Allting blir ju... Känns det rätt? Ja, oh, men det känns så halvbra. Eh. Och här kan vi ha den... Här borde ju finnas med som sagt, ja, i Libris. Och där är det som är tråkigt nu, då, som jag tycker är jättekul med er i Litteraturbanken, men Libris går ju inte att få kontakt med. Och jag, Libris tycker jag är felskapat. Eh, för de, om man då har bo, den här boken, någon av bok här va? Om det är en bok. Eh. Så. Om det är en bok, då borde den personen ha ett ID va? Nej, det var ingen bok. Det här är sånt som kommer i annat va. Och där är det väl inte Libris med. ja nej men de, Vad de har gjort för fel i sin design det är att om du går på Victor Rydberg. Så har de ju gjort honom. Han är ju tillräckligt eh, stor. Han är väl agent i den här galna världen. Där. Tror jag att det är han. Och då har man tittat, då har man gett honom ett unikt ID. Va? Med många personer som är författare, det ger man dem inte ens ett id, utan bara det är en text. Och då kan vi externa aldrig referera honom. Eh, så tittar vi på... Nu ska vi se här. Boom, boom, boom. Tittar vi på hans bror, Karl August Rydberg. Så har ju vi lyckats koppla den till Viaf. Och här har de då Tror vi, nu är inte vi va, men här tror jag att de har misslyckats lite. Så att de har samma gubbe. Så det här är alltså folkskolinspektör som lever och heter samma som arbetare säger att Vi tror ju att det där är samma. Då vore det ju jättebra att få ett ja eller dig ifrån Libris, och om det är ett ja så slår de ihop dem. Men den dialogen har ju inte vi. Äh, nu vart det väldigt långt det här, men eh, kom gärna tillbaka eller gå in och uppdatera. Det är bara, nu är jag inloggad, jag heter Salgo60, man behöver inte ens vara det för att, att rätta upp eh, Tore. Va? Utan det är, vad man skulle vilja ha är ju som eh, föd, lite mer unika. Va? Så att han blir eh, född död, när han fått en blogg eller någonting i alla fall. då. Så att man bygger på det här och det går ju att ha hur mycket som helst. Då Går vi och tittar på, på, på brorsan på, eh, till August så kan man ju börja se hur mycket som finns. Och det är dit vi vill komma tycker jag. Eh, jag har fått prata jättemycket med, med Svensk kvinnobiografiskt lexikon och de gör ju såna här snygga grejer att de säger att den här personen umgicks med. Nu ska vi sitta se om vi hittar Brorsan här nu då. Dödsort beskrivs... Vad fasiken. Nej, det här är fel August. Det var en politiker jag höll på med. <laughs> och det är där det är så bra va? att man kan ha flera olika... Karl August Rydberg jag ska ha. Tittar vi på honom så är det inte alls mycket vi har. Vi har lite VF och sånt. Och det är hur det funkar i vår värld, då har vi det är folk som bygger verktyg hela tiden och jag bygger verktyg nu också. Så då går vi bort och slår direkt i V och ser att han tror troligen är samma här. Va? Och är det fetstil här så har det, det samma datum. Går vi titta på brorsan här då. Eh, så har ju jag då Viktor och då är han, han har ju enormt mycket eh, kopplingar. Vad graven finns och så vidare, och så vidare, och var han fet, poet och så vidare. Och här. Eh, då har ju, och här har jag ännu coolare grejer. Att, att när man inte vet om det är en match, så Litteraturbanken finns faktiskt med här, så har, ligger folk och hämtar, nu ska vi se om det gick. Det var det kanske inte fanns på den här. Eh, ligger folk och hämtar från olika register potentiella kopplingar. Så vi har lagt upp 4-5000 000 register. Så här har riksmuseet i bla bla bla, en som heter samma och då tror vår intelligens här att det är samma gubbe. Men det här kan man ju inte veta om det är. Ja, det är för dålig information. Men, men eh, vi har kopplat ihop. Och här har vi då Viktor Ryberg, författare. Va? Kan det vara så illa att, att det där och det där är samma gubbe, så de har gjort fel? Mm det är misstänkt. Va? Nu har vi bara kopplat den ena. Och det betyder att vi har... Till Alvin så har vi, jag tror vi har 30 000 kopplingar. Så här har vi sagt att 1845 är hela. Och här skulle ju vi vilja se att de hade Wikidata numret de hade VIAF-numret. Alltså att de har, man pratar om att ha länk. Jag skulle kunna föredra det. Att, att man pratar om att ha att data. Ju mer man kopplar ihop sig med andra desto tydligare blir det vad det här för gubbe. Va? Eh, oftast har de till och med letter. Det kan ju också vara som att, att man själv inte vet vem det är. Va? Eh, och det snygga vi har nu då, det är att vi... vi det tror jag funkar här. Va? Så går jag till Find a grave, för honom här, Viktor Rydberg. Så ligger ju numret här och sen pekad. Eh, och det är hans grav. Men då har jag en plugin som ni kan installera också, som går och hämtar, alltså, och slår i Wikidata att det här är gubben Q432129. Och då går vi ner och tittar här, så ser vi alla kopplingar som finns. Så då har vi litteraturbanken, att det här är Viktor Gubben V. Står jag på verken funkar det nog inte men står jag på personen där så kan jag nog i bästa fall trycka här. Och så slår den upp det. va. Och det är ett snabbt sätt att navigera till andra ställen. Så här har vi Svenskt översättarlexikon, det är ju ni också. Men att ta hur de ser ut i Svenska akademins eh, sak och så vidare och så vidare. Alla de här funkar inte. Det är ju liksom vi... Eh, skulle vi vilja, vilja att alla har det här som heter länkade data med id, va? då skulle det bli fantastiskt. Men vi kan ju se att vi kan hoppa kanske till gen, det är ju så här en vanlig amatörforskare. Med Vitterhetsakademin 499, tr tyvärr tror jag att de har slarvat bort den. I Kungliga bibliotekets ark arken så finns han. Eh, och, så vidare och så vidare. Kanske finns på Spotify också. Där har vi. Spotify artist-id. Så här är då Viktor Rydberg. God jul tomten. Ja. Det här är gjort av volontärer som mig så det stämmer ju inte till 100 men det är ett sätt att öppna upp hur man navigerar. Ja, nu vart det långt men kan ni ha mer data om Tore? Vore det jättekul. Och hör gärna av jag kan hålla föredrag. Jag har pratat med styrgruppen för Svensk kvinnobiografiskt lexikon. Jag kan visa vad de gör. Eh, och vi gör Wikidata data, så gör vi Siri. Där de gör de tyvärr... Jag tror ni skulle kunna göra för ni har mer utvecklingsresurser. Så här har vi Siri Derkert, och då finns hon i svensk kvinnobiografisk lexikon. Där. Så hon finns som den personen. Och det de har gjort som är så kul här nere, tycker jag, det är att de har sagt kontakter. Då har jag... Och då gör de det inom citationstecken på fel sätt och köra textsträngar. Här skulle jag säga Wikidata Q-nummer. Tittar vi i deras data här, så gör man .json, och så behöver man väl vara lite nörd. Och här ser vi då Sara Lidman, vän, friend. Jättekul att det är vän och så vidare. Och där vore Det vore jättekul om litteraturbanken, Svensk biografisk lexikon och så vidare kunde komma överens om vad man har för relationer. Så skulle vi kunna göra detta mycket, mycket större. Jag skickade en grej om yrken, att där skulle jag vilja se... Där gick jag igenom olika databaser, det tog liksom en halv dag. Och det är bara virvar. Tittar vi på, på kvinnobiografisk, nu ska vi se, Occupation kanske det heter. Där. Så gör de fantastiskt fint. De gör konstnär från till typ. Och då kan de också ha plats, där har vi. Men där gör de fel så de kallar Stockholm bara en textsträng och en koordinat. Det vi skulle vilja ha Stockholm, samma som Stockholms stad, och ett Q-nummer. Det är samma sak när hon har eh, lifecycle. Det, det är inte lätt det här. Nu ska jag se. Life. Där. Eh, där säger de Adolf Fredrik församling. Boom. Det vi skulle vilja se här, det är samma sak där. Att man gör Q-numret och pekar då på Wikidata församlingen som är Q 3433770. 770. Nu var jag lite opedagogisk. Är man på en sån här församlingssida så är det här borta man klickar. Jag har massa tillägg då. Och då kan vi se att det här är en församling, när den startar, vilken den slogs ihop med och så vidare. Och så vidare Och så kan vi göra samma sak här, vem som länkar hit. Och så vidare. Hoppar vi bort till Siri därket nu då. så det, det som är då, det här är en grafdatabas. Sen har jag ett tillägg här, så att jag klickar bara här. Och då går den ut och söker ut allt det här ifrån Wikidata. Ge mig allting som finns om Siri Derkert i den här databasen, men gör det som en graf. Så Det som är så snyggt här då ser man ju direkt mervärdet, att inte ha textsträngar. Utan det här är om henne och här skulle vi vilja ha in äh, utställningar och så, vidare och, så vidare och så vidare. Så tittar vi på det vi hade då borta i, i Svensk kvinnobiografiskt lexikon. Då har vi lagt in de här personerna, men vi har lagt in då Källa, Svensk kvinnobiografiskt lexikon. Det är ingenting vi sitter på och kammaren och funderar ut. Och då blir det ju så att det här är klickdataobjekt. Så klicka på Sara Lidman så skulle jag kunna vandra på den och så, vidare och så vidare. Och ställa frågor. Och så vidare. Och Vi har kopplat ihop äh, hembygdsföreningen, det vore ju jättekul att få dem att, att göra saker. Vi kopplar alla Sveriges ord, hela världens ord har vi gjort, på alla former håller vi på. Va? Och lägger in uttal och så vidare. Va? Så här, här hade vi viktiga personer, ha verk i samling. <kör> och här skulle man ju då inte bara vilja peka på Kalmar museum utan man skulle vilja peka på vilken utställning det är, vilken våningsplan det finns och så vidare och så vidare. Eh, tittar vi på beskriven av så har jag lagt in öppet arkiv och det är lite tragiskt. Då. Det är SVT hade något som hette öppet arkiv, nu har det kraschat. De har flyttat över det till en annan plattform och då håller man inte reda på personerna. Och det är det som är lite jobbigt att jobba med så här lösa Men vi har ju födelsebok, vi har folkräkning, vi har svensk konstnärslexikon. Och eh, så borde kvinnobiografiskt, där har vi kvinnobiografiskt, finnas med. Och så vidare. Va? Men det kanske väldigt, väldigt mycket att prata med varandra. Betydande verk, ristningar, tjong, tjong, tjong. Nu var inte hon författare så det kanske var ett dumt exempel det här. Va? Eh, och hennes barn. Och så vidare. Va? Så då kan man klicka på den och navigera vidare. Sen kan man också göra tvärtom. Att, trodde jag... Där. Nu säger jag incoming här. Va? Då kan vi fråga vem av alla objekt i Wikidata pekar på Siri Derkert. Och då kan vi se att det som blir blått här pekar på den. då. Och då är det Significant Personer. Så då ser vi att Ester Almqvist, Majbring, Molle Fastman, Anna Petrius och Märta Kuylenstierna är de som har refererat henne och det är väl troligen källa eh, Svensk kvinnobiografiskt lexikon. Va? Men om alla jobbar ihop så skulle det ju vara fantastiskt. va Och så vidare. Ja, det vart en lång snack där. Men hör av er om Tore.